Klicka på knappen Admin och sen under Kurser HKR hittar du alla program och kursytor. I och med att programytor faktiskt också är kursytor rent tekniskt sett, det är bara det att de är manuellt skapade, så finns de också här under. För att få fram alla programytor så kan du filtrera fram dem genom att klicka här och välja just program. Då listas alla programytor och längst ner kan du gå till nästa sida för att se fler. För att gå in på en programyta så är det bara att klicka på den. Om vi går tillbaka till Kurser HKR så kan vi också såklart söka efter programyta här. Men också när vi söker efter kurser så är det bara att söka efter kurskoden. Och då kan vi, om vi vill, välja förinställd termin för att lättare söka upp. Det är inget som man måste göra, utan jag kan ju söka direkt efter en kurs och i så fall får jag ju fram alla terminer som den kurskoden existerar i. Om jag då till exempel går in här på VT24, så precis som i en programyta så har en kursyta också en länk här uppe. Och det är den länken som du kan sätta som favorit i din webbläsare för att kunna hitta tillbaka igen. Du kan också göra så här att du kopierar länken. Du kan lägga det i ett dokument om du vill lista dina program och kursytor. Du kan också skapa en sådan på skrivbordet. Jag har redan en här, men vi kan skapa en till för att se hur man gör. Jag högerklickar på skrivbordet, väljer nytt och genväg. Och där klistrar jag in den här länken som jag precis hade. Och sen kan jag ju skriva något så att jag själv förstår vad detta är. Kursyta FO302 och detta var VT24, kan man bara veta. Och så klickar jag på slutför. Då får jag en länk till just den här kursytan. Och bara genom att klicka på den så kommer jag dit. Förutsatt att du då är inloggad, är det inte det så uppmanas du att först logga in.